Jag är vän till Isabel. Och Isabel tackar. Vi slår på det. Jaha. Tjena! Lite film här. Och ni vet vad som verkar hända. Bomba ba digga digga dong digga danga. I was sitting on the corner just wasting my time when I realized I have to rhyme. Go back to Isabel. What you see, this party is the big legacy. Do they have a sound system? I don't know. But time will show. Yes, time will show. Oh, Nook! Det kan inte bli bättre. Det är medljus möjligen. Sen blir det, sen börjar det. Mycket av det som är bra i mitt liv är tack vare Viking. Och jag har det jättebra. Och det är helt underbart. Som också är här. Ja! Kring nacken strass. Klädd i paljett. Då är man alltid rätt. För Backanal. För just ikväll. Så är det fest hos Isabel. När man just börjar festa och resa, det orkar man inte. Det orkar bara jag och Rymde Boys. De verkar ha så kul de där gamla hos Isabel. Man blir så förskräckligt av. Man får väl göra. Ett tal för att hedra Isabel och för att liksom berätta hur mycket jag tycker om henne och hur fantastisk hon är och hur mycket hon har betytt för mig. Så att när Sonny och jag och Börje brukar fika, då brukar jag alltid säga skryta med mina barn. Och jag tycker att skryta om sina barn, det kan man göra så här utan att tveka, för att de är så stolta över. Så att skryta obehindrad och... Tack för att du liksom är en sån fantastisk mamma till Vera, vårat barn. Jag har ett väldigt, väldigt bra liv. Det är min förhoppning. Isabel, kram. Jag älskar dig. Men hur gör man? Hur gör... Oh, men du...